Så, matematisk beskrivning av radioaktivt sönderfall. Jag har tidigare beskrivit att alla kärnor som är instabila, de har en benägenhet, det betyder att de vill sönderfalla till ett lägre energistadium. Det har vi pratat om många gånger, att finns det ett lägre energistadium att anta så kommer kärnorna eller partiklarna förr eller senare att anta det energistadiumet. Men alla kommer inte att sönderfalla vid samma tidpunkt. Det här är den stora viktiga grejen här. En del av kärnorna, de kommer sönderfalla direkt. De kommer hoppa ner i energi på en gång. Så fort de bildas så hoppar de ner i energi. Vissa kommer inte göra det på jättelång tid. Kanske 100, kanske miljarder år. Och det här vet man inte riktigt varför. Utan det är bara så det går till helt enkelt. De sönderfaller helt enkelt slumpmässigt. Så vissa gör det direkt och vissa tar väldigt lång tid på sig. Och det här gör att man kan likna den här sönderfalls, det här förloppet av att ett ämne sönderfaller med tärningar. Därför att om varje atomkärna ska sönderfalla eller inte är bara en sannolikhetsberäkning. Så precis som med tärningarna så följer antalet kärnor som finns kvar en exponentiellt avtagande funktion. Vi tog ju fram nu en exponentiellt avtagande anpassning till de här, till hur många tärningar det fanns kvar som inte hade blivit en sexa. Alltså motsvarigheten hur många kärnor som inte har sönderfallit. Och då kommer vi fram till den här funktionen. Att antalet som funktion av tiden. Det var antalet vi hade från början. Multiplicerat med exponentialfunktionens bas e. Böjt till minus och sen en konstant lambda. Gånger t. Och det sa vi då att en noll är antalet från början. Och våran lambda är det som kallas för en sönderfallskonstant. Vi ska titta alldeles strax på vad den gör. Enheten för den är per sekund. Så det är liksom någon slags hastighetsberäkning där. Vi kommer komma till det. Och sen är t är tiden i lämplig tidsenhet. Jag skriver lämplig därför att det här, vad som är lämpligt att ange tiden i den här formeln skiljer sig mellan olika isotoper, alltså mellan olika radioaktiva ämnen. Och det är så att har man ett ämne som sönderfaller på några sekunder, då är det inte så bra att använda tiden år för att beskriva det. Har man ett ämne som sönderfaller på tiden år, alltså det kanske tar flera år innan de sönderfaller, då är det ju inte så lämpligt att ha tiden sekunder. Då kommer ju funktionen bara bli ett rakt streck ungefär. Så det får man ange då, det får man titta på vilket olika ämne man håller på med. Nästa fråga vi ska ställa oss är hur många sönderfaller per tidsenhet, till exempel per sekund? Hur många kärnor Så det är nästa fundering. Hur många sönderfall, hur många kärnor går sönder och blir någonting annat per tidsenhet? Så det vi frågar oss är helt enkelt faktiskt. Vad är derivatan av antalet kärnor? Med vilken hastighet förändras antalet kärnor? Det är samma fråga, va? Hur många kärnor försvinner sönderfallet till någonting annat? Per sekund. Det är ju vilken hastighet de har i antal. Vilken antal kärnor, vilken hastighet de har. Så att vi kan faktiskt ta reda på det genom att vi deriverar antalet med avseende på tiden. Så det vet ni från matematiken att derivatan ger ju någontings hastighet. Så om
om det är en funktion som beskriver antalet kärnor efter en viss tid. Om vi deriverar den då får vi med vilken hastighet som de antalet förändras för varje tidsenhet. Och då har vi då våran n av t här. Det betyder att om vi deriverar den, då får vi n prim av t. Lägg märke till att om det här hade varit f av till exempel x, så blir det här f prim av x. Det är bara att den nu heter funktionen n, stora n istället för f. Och vad får vi då? Jo, vi ska klona det som står i exponenten. Sätta framför. Och sen är funktionen som vanligt. Eller hur? Så deriverar vi en exponentialfunktion. Och det här, n prim, detta kallar vi för ämnets aktivitet. Så denna hastighet, denna sönderfallshastighet. Kallas aktivitet. Och det skriver vi som ett stort R. Ja, man kan ju tänka att det är radioaktivitet eller något sånt där. Men vi säger bara aktivitet. Det betyder alltså att om vi skulle ha en funktion R av T, alltså en funktion som beskriver aktiviteten vid en viss tidpunkt, så får vi den som minus lambda gånger så många kärnor det finns efter en viss tidpunkt. Därför att det är ju den här, det här uttrycket, det var ju n av t. Så vi tar lambda gånger n av t. Och skulle vi skriva det mer uttryckligen så blir det då så här. Minus lambda gånger n0 e upphöjt till minus lambda t. Och det här minus lambda gånger n0, det kan man också benämna som r0. Och då består ju därför då aktiviteten vid tiden 0. Så startaktiviteten kan man säga. Och då får vi bara e upphöjt till minus lambda t. Så aktiviteten följer också samma exponentiellt avtagande funktion som antalet kärnor. Det enda som händer är att det blir en faktor minus lambda framför egentligen. Och anledningen till att det är ett minustecken här, ja, det symboliserar ju då att antalet kärnor minskar ju. Har en negativ derivata. Det minskar i antalet. Och då kan vi se, om vi tittar på den här delen av formen. Här. Då ser vi alltså att lambda, det är en specifik konstant som då säger hur snabbt ett visst ämne sönderfaller. Så man kan säga att den är en ämnesspecifik. Den är alltså... Det finns ett värde för varje isotop. Så det är en ämnesspecifik konstant som säger hur snabbt ämnet sönderfaller. Eftersom har vi en högre lambda här, ja, då får vi ju ett kraftigare sönderfall. Det blir högre aktivitet. Lägre lambda ger en lägre aktivitet. Då kommer färre sönderfalla varje sekund. Vi får en lägre hastighet. Jag ska visa det här nu i GeoGebra. Jag har nämligen förberett som den på TV-kock är. Så jag ska visa nu vad den här lambda gör. Så här har jag då en funktion som beskrivs som y är lika med 100 e upphöjt till minus 1,3x. Och x är ju GeoGebra sätt att skriva t här. Då. Vi kan inte få till en t-axel utan vi får tänka att det där är tiden. Och 1,3 här, det är ju det lambda jag har valt. Så vi ska studera nu vad som händer med funktionen när man ändrar till olika lambda här. Så om vi ser till exempel att jag skulle minska lambda-värdet. Då ser vi hur det tar längre tid för funktionen att gå ner mot noll. Det betyder alltså att det kommer ta längre tid för antalet kärnor att krympa till mot noll. Liksom. Så vi har en lägre aktivitet. Så det tar längre tid för dem att försvinna. Medan ett högre lambdavärde innebär ju att det går fortare och fortare. Här om vi till exempel sätter den till
4, då kan vi se att på bara 0,5 tidsenheter, om det nu är sekunder eller år eller vad det nu kan vara, så har vi kommit ner till under en femtedel av värdet var det var från början. Så att högre landavärde, snabbare sönderfall. Lägre landavärde, långsammare sönderfall. Okej. Då kommer ett nytt begrepp nu. Och det är det som kallas för halveringstid. Och det har ni ju snuddat vid lite här nu, men vi tar den nu från start. Och flytta upp lite här. Och en halveringstid, det är egentligen ingenting annat än den tid det tar för hälften av kärnorna att sönderfalla. Så man kan säga så här. Den tid det tar för hälften av antalet kärnor att sönderfalla. Alltså efter halveringstiden så har vi hälften kvar. Okej, ingen konstigt med det. Det är bara en tidsangivelse. Den är också specifik för varje ämne. Vissa har sett att olika ämnen sönderfaller olika snabbt. Det betyder att det kommer ta olika lång tid för ämnena att minska med hälften. Och vi ska försöka ta fram den här, men vi kan ge den en beteckning först. Man brukar skriva, eller er bok väljer att skriva det så här. T och sen index en halv. Så man utläser ungefär som T halva. Det är alltså halveringstiden. Tiden det tar för hälften att försvinna. Och den här kan vi då sätta in i formen. Ska vi försöka få ett uttryck för hur vi kan räkna ut T halva. Och vi sätter in den i formen för N av T. Då får vi då att N0. Nu måste jag skriva lite större tror jag. N0 E upphöjt till minus lambda. Gånger T halva. Ska då alltså resultera i hälften av det vi hade från början. Som ju var N0. N0 är ju antalet från början. Så T halva, när vi sätter in den, ska alltså ge hälften av N0. Och vi är nu intresserade av att försöka uttrycka den här T halva som någonting. Och då kan vi se direkt att på båda sidor här så har vi N0. Så vi kan stryka. Det kommer inte bero på hur många vi hade från början. Och vi får då att E upphöjt till minus lambda T halva ska vara lika med en halv. Och E upphöjt till minus någonting. Men det kan vi ju skriva som 1 delat på E upphöjt till samma sak fast positivt. Det är ju en sån exponentlag som säger att en negativ exponent betyder att vi kan skriva det som en positiv exponent i nämnaren. Och vad kan vi se här då? Jo, att en halv ska vara lika med 1 genom E upphöjt till lambda T halva. Ja, det betyder ju att det här som står där nere måste vara 2 om de här ska vara lika. Det här måste vara 2. Så vi får att E upphöjt till lambda T halva är lika med 2. Och då kan vi använda oss av logaritmlagarna. Och då får vi att lambda T halva är ju den naturliga logaritmen till 2. Och det här medför då att vi kan uttrycka våran T halva. Som logaritmen av 2, naturlig logaritmen av 2,
delat på lambda. Så om man får veta lambda så kan man alltid räkna ut halveringstiden. Det betyder också att om man får halveringstiden så kan man räkna ut lambda. Det vi också kan se om det här, det är ju att ett stort lambda som vi såg förut ger ju en snabb sönderfallstid. Det betyder ett kort halveringstid. Det tar kort tid för hälften att bli att försvinna. Ett litet lambda, typ 0,1 eller ännu mindre, ger en stor halveringstid och tar det lång tid för ämnena att bli till hälften. Okej, vi kan också uttrycka lambda som t halva. Så den där formen, den ger oss också att lambda kan skrivas som ln av 2 delat med halveringstiden. Och det här kan vi då sätta in i den här första formen, n av t. Så ska vi komma fram till någonting här. Så istället för lambda nu så ska vi skriva ln 2 genom t halva. Vi ska försöka få ett uttryck för att bli, och så inte få den här lambda utan uttrycka det i halveringstid istället. Så då gör vi det. Vi får att n av t är lika med antalet från början gånger e upphöjt till. Och så istället för lambda nu så sätter vi in det här. Det ska vara ett minustecken först. ln 2 delat med t halva. Och sen gånger t. Notera nu att allt det här är exponenten. Det är lite svårt att skriva. Där kan jag göra så här. Lite större där så ni ser att det är en exponent. Så. Och vi kan skriva om det här. Det blir lite matte här. Vi kan skriva om det här på det här sättet. N0 gånger e upphöjt till först bara ln2. Och sen allt det upphöjt till minus t genom halveringstiden. Så jag liksom sätter, istället för att se det här som en faktor t genom t halva och sen ett minustecken, så sätter jag det som en exponent utanför hela den där. Och då vet vi att det här e upphöjt till ln av 2, ja det är ju exakt 2. E upphöjt till den naturliga logaritmen för 2 måste ju bli 2. Och upphöjt till minus t genom t halva. Det här är alltså ett nytt utseende. Den formen vi hade på det här sättet med lambda och t kan också skrivas på det här sättet istället. Fast istället då använder vi t halva, alltså halveringstiden. Och så kan vi också få en formel för hur antalet kärnor ser ut efter en viss tid. Så ett litet tips här nu, det är att i uppgifter som ni löser, om lambda anges, så ska ni använda de här formlerna. Att n av t är lika med n0 e upphöjt till minus lambda t. Och ni ska använda er av att r av t är lika med r0 e upphöjt till minus lambda t. Ska jag skriva lite snyggare. Men om halveringstiden anges i uppgiften, ni får veta hur lång tid det tar för att ämnet ska sönderfalla, då ska ni använda de här formerna. Att n av t är lika med antalet från början gånger 2 upphöjt till minus t genom t halva. Och att r av t är aktiviteten från början är 0 gånger, just det, 2. 2 upphöjt till minus t delat på t halva. Notera återigen att allt det här står i exponenten.
Så naturlig radioaktivitet. Var kommer de här ämnena ifrån som vi har tittat på? Vi har tittat på cesium och alla möjliga ämnen som är instabila, radioaktiva, sänder ut joniserande strålning. Och då är det så att från början så har faktiskt de här ämnena bildats i en sol någonstans. Någonstans har ämnena skapats i en sol och sen har den här solen sprängts och ämnena har slungats ut i universum. Sen klumpas de ihop och blir till nya solar och planeter och så vidare. Och ja, då vet ni att kanske att jorden från början var ett brinnande klot där med ungefär, flytande sten i princip. Och då fanns det ju mängder av sådana här radioaktiva ämnen. Men de flesta av de här isotoperna som en gång fanns på jorden har hunnit sönderfalla. De flesta, jorden är så pass gammal så att det mesta av den naturliga radioaktiviteten som en gång har funnits är borta. Nu finns det endast nybildade eller väldigt långlivade radioaktiva isotoper kvar. Så nu finns endast nyskapade eller långlivade isotoper kvar. Och långlivade kan ju också vara de som är stabila och såklart. De kan ju existera hur länge som helst. Och några exempel på långlivade här är då bland annat det här kända ämnet uran. Så uran-238, uran-235 och torium-232 har halveringstider på 10 upphöjt till 9 år. Vi stannar där och bara funderar på vad det betyder. Det betyder alltså på 1 miljard år försvinner hälften. Jorden, kanske ni känner till, är 4,6 miljarder år gammal. Det betyder alltså att mängden uran och torium som finns på jorden nu har halverats ungefär 5 gånger nästintill. Så att det fanns betydligt mer från början. Vi har halverat det 5 gånger. Men ändå så finns det ju väldigt mycket kvar. Så då kan man tänka sig hur radioaktivt det var på jorden när jorden var ung. Sen fanns såklart andra problem på jorden också. Eftersom det var flytande sten. Men det fanns väldigt mycket radioaktivitet i alla fall. Och det här användningen av den här, att halveringstiden på den här är 10-9 år. Det säger oss att från början i alla fall att jorden kunde inte vara äldre än så. Inte mycket, så menar jag. Den är äldre än så, men inte så mycket äldre än så. Sen så finns det lite annan typ av naturligt förekommande strålning. Det finns det som kallas för kosmisk strålning. Och den kommer kanske primär, alltså den kommer ifrån rymden, från kosmos. Och då kan det bland annat vara från solen. Solen skickar radioaktiv strålning mot oss i form av protoner och faktiskt heliumkärnor, så alfapartiklar. Som den slungar ut mot oss. Och det här ger norrsken faktiskt. Därför är det så man förklarar vad norrsken är för någonting. Det är när de här protonerna kraschar in i vår atmosfär. Sen kan det komma från supernovor. Jag ska säga att det här kommer komma på provet sen. Olika typer av sådana här. Så att det är bra att man har lite koll på dem. Från supernova kommer också protoner. Men det kommer också gammafotoner. Förlåt, supernova är ju exploderande stjärnor. Så när stjärnor, vissa typer av stjärnor är gamla så exploderar de. Fotoner. Och då skickar de ut protoner, gammafotoner och också neutriner. Robins favorit. Så därifrån kommer de, exploderande stjärnor. Men från kosmiska strålningen så skyddas då av atmosfären. Vi ska vara väldigt glada att vi har en atmosfär som skyddar.
Det hade inte gått att bo på jordytan faktiskt, för att den här strålningen är så pass stor att man inte överlever. Så en av anledningarna till att astronauter har rymddräkt på sig är faktiskt för att de måste skydda sig från den här livsfarliga strålningen. Man helt enkelt stegs bort av den strålningen. Sen så finns det också någonting som kallas för bakgrundsstrålning, och det har vi ju redan stött på i vårt experiment som vi gjorde, och där var ju bakgrundsstrålningen allt som kom från bakgrunden. Men det finns en annan betydelse också, och det är att det är, man menar värmestrålning från Big Bang. Så det är liksom, hör ni bakgrundsstrålning någon gång, så kan det vara att man menar helt enkelt ljus som man ser om man tittar väldigt, väldigt långt bort i universum. Och det är då, ska föreställa, eller det tänker man då är kvarlämningar från det här Big Bang som hände för länge sedan. Långt innan någon av oss fanns. Så tänk bara att bakgrundsstrålning har två betydelser. Dels det vi stöter på, och dels att det kan vara värmestrålning från Big Bang. Det får man kolla upp lite på egen hand. Sen finns det någonting som heter kol-14. Det är alltså en isotop av kol som har 14 masstal. 14 stycken partiklar i sin kärna. Den här är radioaktiv. Och den har en halveringstid på 5,73 gånger 10 upphöjt till 3 år. Så det betyder alltså på 5,73 tusen år så minskas kol-14 med hälften. Och det här kommer vi titta på mer exempel sen, men det här kan vi faktiskt använda. Därför att kol finns det i atmosfären, och det finns också kol-14 i naturligt förekommande kol. Så det bildas i atmosfären när den här kosmiska strålningen träffar koldioxid som finns i atmosfären. Splittar den på ett sätt så att det bildas kol-14. Och sen regnar det ner på jordytan, och så äter vi den typen av radioaktivt kol. Får i den i våra kroppar, och så finns den där. Ända tills vi dör, då fortsätter vi inte äta ny kol. Men då kommer den alltså ha en så lång halveringstid så att det finns fortfarande kvar kol-14. Så man kan mäta ålder på väldigt, väldigt gamla biologiska saker med hjälp av det här. Åldersbestämning. Sen finns det också ett vanligt ämne som också dyker upp i det här sammanhanget. Och det är ämnet kalium-40. Så det är ämnet kalium, stort K, med masstal 40. Och den finns bland annat väldigt mycket i, eller den finns i all typ av kalium. En stor del av allt kalium som finns är radioaktivt kalium-40. Så det finns i allt naturligt egentligen kalium. Och det har vi bland annat i kroppen. Och banan innehåller mycket sånt där. Så stor del av naturligt kalium finns i kroppen och i mat. Alltså, vi får i oss, vi har hela tiden radioaktivitet i oss. Så vi har alltid lite radioaktivitet, sönderfall som sker i oss. Okej, vi bryter mötet där, och sen så kommer alla in igen. Så ska jag ta ett exempel faktiskt.